Jag ska inte ta rast. Jag har ingen jävla frisbee. Jag ska ringa mitt samtal. Kolla på den här. Jag kastar en liten frisbee. Får se vart kommer vi. Fick! Vem var det? Vem var det som kastade? Ingen. Vadå ingen? Säg vem det fucking var! Fick, ta det lugnt, ta det lugnt. Vi höll på att kasta ett frisbee. Vad ska jag göra med min fucking skjorta, va? Var det jag som kastade, eller? Hörru, du har filmat det här. Spela upp det för mig. Den som har kastat ska få stryk. Du filmade dit att jag såg det. Men alltså... Mammas död! Varför skulle jag filma din för? Du filmade dit att jag såg att du filmade ditåt. Nej, jag filmade inte dit. Filmade åt andra hållet.